Klart. Ett. Två. Kör. Starten gått i eftermiddagens inledande lopp från springspås öppna nummer 6, Knockout Charlie. Stor favorit i en lopp i ett väldigt kvickt till ledningen. Följt av nummer 2, Silver Cornell. Sedan fram som första häst i andra spår, 3 Piggy Diablo. Hänger i tredje gör 7, Look Sharp. Kort markförlust hade varit för nummer 12, Happy Giddy, som har tappat en hel del på klungan inledningsvis. När vi är på väg ur den första svängen så är stor favoriten nummer 6, Knockout Charlie. I tät position fram på dennes utsida nummer 3, Piggy Diablo, som är på väg att ta sig upp och backa sig ner som andra häst bakom ledande nummer 6, Knockout Charlie. Tredje invändigt 82, Silver Cornell, när vi kommer till 500 meter och då stannar klockan på 1.18. Galopp eller markförlust var det för 7, Look Sharp, som tappar en hel del positioner 1500 meter ifrån mållinje. Som fjärde häst på innerspår 5, Kyrkults Tess, blir nu 50 invändigt när nummer 14, Circumstances, tar sig ner som trea på innen. Återkommer i andra spår en bit ner, gör 7, Look Sharp. Har i sin rygg 8, Speedy Roland, som är placerad som andra häst i andra spår nu. Blir tredje utvändigt när 5, Kyrkults Tess, byter ut invändigt läge mot andra par utvändigt. Första kilometern ska passeras i eftermiddagens inledande lopp. Och det gör Joakim Lövgren med nummer 6, Knockout Charlie, på kilometertiden 1.18,4. Längre ner som fyra på innen, 10, MT Terminator. Där invändigt sedan nummer 1, Jamba, sedan finns i andra spår 13, Idealismi. Avsluta fältet i invändigt läge 11, Frances SH, när 6, Knockout Charlie, ge sig ut på den sista bottenlångsidan. Frisk på bettet där framme just nu, följt av nummer 3, Piggy Diablo. Strax bara 700 meter kvar i invändigt läge sedan för nummer 14, Circumstances, som har fritt fram att ta sig ut i andra spår här, dryga 600 meter ifrån mållinjen, fram som fjärde nummer 10, MT Terminator. Övriga har en bit fram där nummer 2, Silver Cornell, försöker förbättra sig när bara halvvarvet mindre än det är kvar till mållinjen, så ökar nummer 6, Knockout Charlie. Faten fram i täten är på väg att lämna upp en lucka till de övriga, är på väg att försvinna ifrån bland annat nummer 3, Piggy Diablo, när det är upploppsdags utav eftermiddagens inledande lopp. Där ser vi 1.40 spelare, nummer 6, Knockout Charlie, för Joakim Lövgren, som är på väg mot en betryggande seger, ser ut som, så galopperar faktiskt 6, Knockout Charlie, med segern klar. Då kommer 3, Piggy Diablo, och övertar kommandot sista biten in mot mål. Galopp alltså för storfavoriten Knockout Charlie. Segern till Johan Untersteiner istället med nummer 3, Piggy Diablo. Diskvalificerad nummer 6, Knockout Charlie.